Lyssna inte på den här inspelningen om du kör bil eller hanterar andra maskiner. Sätt dig eller lägg dig ner bekvämt. Se till att mobiltelefonen är i ett läge där den inte kommer störa dig. Se till att du kommer få vara ensam en stund. Börja med att sluta ögonen om du inte redan har gjort det. Och bara observera, titta på baksidan av dina slutna ögonlock. Och lägg märke till om det är alldeles svart eller om du kan ana ljus där från andra sidan av dina slutna ögonlock. Eller om du kan ana färger eller ett brus eller vad som helst. Så bara fortsätt att titta på baksidan av dina ögonlock. Och låt öronen höra min röst. Det är ju faktiskt så att du inte medvetet behöver göra någonting för att förstå vad jag säger. För det sköter hjärnan alldeles automatiskt. Du behöver inte heller vara orolig att du på något sätt skulle kunna förstöra eller förminska effekten av hypnosen. Det enda du behöver göra är att låta öronen höra min röst. Då spelar det ingen roll om du sover eller om du är vaken. Eller om du ligger på mage eller sidan eller rygg. Eller om du behöver klia dig eller hosta eller harkla dig. Det spelar ingen roll. Som en liten stund så ska jag be dig att du tillsammans med mig tar 3 djupa andetag. Och när du gör det så håll andan en liten stund innan du andas ut. Och när du andas ut så vill jag att du tänker på ordet lugn. Och kan du så försök att med fantasins hjälp föreställa dig att du har det här ordet framför dig. Att du föreställer dig det ungefär som att du skulle tända lyset i ett kolsvart rum. Och mitt på golvet i det här rummet så står det här ordet lugn ungefär som en skulptur. Och när du andas in igen så försvinner det här ordet. Så vi tar de där 3 djupa andetagen. Så andas in. Håll andan. Och andas ut. Hela vägen. Andas in. Håll andan och andas ut långsamt. En gång till. Andas in. Håll andan och andas ut. Jättebra. Och låt det här ordet bara försvinna nu. Om en liten stund så kommer jag be dig att spänna hela kroppen. Ja, precis. Spänna varenda muskel som du kan styra med viljan. Och sen slappna av. Och vi kommer göra det 3 gånger också. Så
Så spänn kroppen, spänn armarna, gör händerna till knytnävar, spänn benen, spänn ryggen, spänn magen och håll 1, 2, 3 och släpp spänningen. Slappna av i hela kroppen och bara andas. Så gör vi samma sak igen. Spänn kroppen, spänn armarna, spänn benen, spänn magen, spänn ryggen och håll spänningen 1, 2, 3 och släpp spänningen. Ta ett djupt andetag och slappna av. Och en gång till. Spänn kroppen, spänn armarna, spänn benen, spänn magen, spänn ryggen. Och håll spänningen 1, 2, 3 och släpp spänningen. Låt kroppen slappna av, bli tyngre och tyngre, mer och mer lealös. Så jag skulle vilja nu att du med din fantasi föreställer dig att du har en ljusstråle på kroppens ena fot. Och det spelar ingen roll vart den här ljusstrålen kommer ifrån, eller om den har någon färg, eller om den bara är som rent ljus. Det spelar heller ingen roll hur du föreställer dig det här. Om du använder dig utav inre bilder, om det är en känsla, en aning, en tanke, eller om du helt enkelt bara bestämmer dig för att det är så att just nu så har du en ljusstråle på en av kroppens fötter. Och låt den få vandra sakta uppåt. Upp mot fotleden, smalbenet, upp på knät och låret. Och upptäck att du kan styra den här ljusstrålen, så låt den gå tillbaka ner. Ner mot knäskålen, smalbenet, hela vägen ner till foten. Och låt den här ljusstrålen gå fram och tillbaka på ditt sätt och i din takt. Låt ljusstrålen liksom få skanna benet. Och nu kan du låta den här ljusstrålen hoppa över till kroppens andra fot och göra samma sak där. Upp i benet och tillbaka igen. På ditt sätt. Och i din takt. Fram och tillbaka. Så, nu kan du låta den här ljusstrålen få hoppa upp till kroppens ena hand. Och låt den här ljusstrålen få färdas upp längs handleden, under armen, armbågen och lysa på axeln. Och låt den här ljusstrålen liksom skanna av armen fram och tillbaka. Såklart i din takt och på ditt sätt. Nu kan du låta ljusstrålen hoppa över till kroppens andra hand och göra samma sak. Låt ljusstrålen få skanna armen.
Och så kan du låta den här ljusstrålen få växa. Bli större och den ljuspunkten som den skapar blir större. Tills den täcker hela kroppen. Det här ljuset, det går in i varenda muskel, varenda nerv, varenda cell. Och gör att kroppen blir totalt avslappnad. Om en liten stund så kommer jag räkna från 10 hela vägen ner till 0. Och när jag gör det så kommer ditt undermedvetna sinne uppleva det som en nedgång i ännu djupare trans. Så varje siffra blir en ny, djupare nivå där du kan gå mer och mer bakåt och inåt, längre och längre in i dig själv. Och kroppen sköter sig alldeles utmärkt på egen hand. Vi fortsätter inåt och min röst blir en del av din inre värld. Den kan vara som vindens sus. Den kan vara vågorna i havet. Eller en gammal radio som låter någonstans i bakgrunden. Så min röst blir en del av ditt inre. På ditt sätt. Då räknar jag 10 djupare, tyngre. 9, dubbelt så djupt, mer och mer, bakåt och inåt. 8, djupare och djupare. 7, ännu djupare. 6, bakåt och inåt. 5, armarna känns tunga och varma. 4, benen känns tunga och varma. 3. Djupare och djupare. 2. Bakåt och inåt. 1. Mer och mer avslappnad. Och 0. Jättebra. Jag skulle vilja nu att du föreställer dig själv utifrån. Och återigen så spelar det ingen roll hur du gör det. Det behöver inte ens vara inre bilder eller fantasi, utan det kan vara en känsla eller en aning eller en tanke eller vad som än blir lättast för dig. Jag skulle vilja att du föreställer dig att du ser dig själv utifrån. Och att du kan se ansamlingar i kroppen av tung energi. En energi som väger tungt på det undermedvetna. En energi som tar upp stor plats i ditt nervsystem. Det är som livskraft som har blivit inkapslad i den här tunga energin. Livsenergi, motivation, nyfikenhet som har blivit inlåsta helt enkelt. Och om du inte redan har gjort det så skulle jag vilja att du ger de här ansamlingarna en färg. Och ta den färg som först dyker upp. Dyker det upp flera samtidigt så gör det ingenting om den här ansamlingen skiftar i färg. Och medans du gör det här så känn efter hur du har det i kroppen. Känn efter om du kan känna någon sensation i kroppen som sticker ut mer än andra. Och om du hittar en sensation i kroppen. Vi har oftast någon sensation i kroppen.
Vi känner ju alltid någonting med känslan. Så bara var i kontakt med det en liten stund och föreställ dig att du kan andas ner i den här känslan som du har i kroppen just nu. Jättebra. Och nu skulle jag vilja att du låter en till färg komma till dig. Den här gången en färg som för dig just nu är motsatsen till den här färgen på den tunga energin. Inte motsatsen enligt någon färgteori, utan helt enkelt den färg som känns rätt för dig just nu. Och den kan komma att variera om du lyssnar på den här sessionen fler gånger. Och det gäller också färgen på den här tunga energin. Den kan också variera från gång till gång. Så låt den här färgen komma till dig. Och om en liten stund så kommer jag räkna till tre och knäppa med fingret. Och har ingen färg dykt upp innan dess så kommer den att göra det då. 1, 2, 3. Jättebra. Och nu skulle jag vilja att du använder fantasin och kommer tillbaka till den här bilden utav dig själv. Där du ser dig själv utifrån och som med någon slags röntgensyn så kan du se de här låsningarna, de här ansamlingarna av tung energi som har kapslat in livskraften. Och jag skulle vilja att du fantiserar fram en simbassäng. Ja, precis. En simbassäng som är fylld med vatten som har samma färg som motsatsen till de här ansamlingarna av tung energi. Och gå nu in i den här bilden av dig själv utifrån så att du istället för att se dig själv utifrån så ser du ut genom dina egna ögon. Och börja gå emot den här bassängen. Och känn allting som du borde känna. Hur det känns i fötterna att gå. Hur luften känns. Vad du kan höra för ljud. Vilka detaljer har den här swimmingpoolen. Känner du doften utav klor eller är det en annan doft av blommor eller någon eterisk olja eller någon annan doft som du finner lugnande? Bara var med den här upplevelsen och låt den bli mer och mer tydlig för dig. Och jag vill åter påminna om att det spelar ingen roll hur det här kommer till dig. Det som spelar roll är att du låter öronen höra min röst. För även om du inte skulle följa mina instruktioner så gör ditt undermedvetna det ändå utan att du blir medveten om det. Om en liten stund så ska jag räkna från 1 till 3 igen och knäppa med fingret. Och när jag gör det då kommer du att befinna dig i den här badbassängen. Och du kommer ha den här vätskan eller det här färgade vattnet eller rena livskraften eller hur du nu väljer att se det. Du kommer ha den upp till nacken ungefär. 1, 2, 3. Där ja. Så nu är du mitt i den här swimmingpoolen som är precis så djup så du kan stå på botten och huvudet är ovanför vattenytan. Och du kan titta ner och
föreställa dig din egen kropp och se in i din egen kropp och se de här ansamlingarna av tung energi. Och nu börjar du lägga märke till att det börjar ryka om den här vätskan som är i swimmingpoolen. Det börjar ryka ungefär som att precis innan någonting ska börja koka. Du känner ingen värme förstås. Men det är som att den här tunga energin, att den börjar förångas. Du kan se en vit, ren ånga stiga från ytan. Ungefär som att den här vätskan har renat den här energin, omvandlat den och blivit en del av det som finns i den här swimmingpoolen. Och den här vita ångan är en biprodukt som också omvandlas, blir till en del av någonting större. Så du kan se den här processen. Du kan se hur de här ansamlingarna börjar lösas upp mer och mer. Omvandlas mer och mer. Och nu kokar nästan den här vätskan runt dig. Och ångar. Och du känner bara lugn, avslappning. Så bara var där en stund. Och låt den här vätskan få göra sitt jobb och bara andas. Jättebra. Och nu så kan du bara låta den här scenen, den här bilden, den här känslan, den här aningen, hur den har kommit till dig, på ett behagligt sätt lösas upp. Som känns rätt för dig. Vi lämnar alltså swimmingpoolen för nu. Det undermedvetna språk är symbolik. Och det innebär att du med ditt medvetna sinne kanske inte förstår exakt hur det här går till. Men ditt undermedvetna sinne gör det. Och du kan märka det på att nya tankar om dig själv och omvärlden kommer till dig. Vissa saker som du kanske tyckte var väldigt viktiga innan den här sessionen kanske inte verkar fullt så viktiga efter den här sessionen. Du kan märka hur du reagerar annorlunda i situationer där du i vanliga fall har reagerat efter ett invant mönster. Du kan börja märka små skillnader först, men som ändå är så pass stora att du inte kan undgå att missa dem. Och för varje dag och på alla sätt så blir det här bara bättre och bättre. Och för varje dag och på alla sätt så blir du bara bättre och bättre. De här suggestionerna, de bäddas in, planteras djupt in i ditt undermedvetna sinne. Och kommer att växa till stora träd som bär frukt. Om en liten stund så kommer jag räkna från 1 till 10. Och på 10 så är du helt tillbaka. Fullt redo att ta itu med resten av dygnet. Alla effekter utav hypnosen som inte gynnar dig just nu, de kommer att försvinna. Alla effekter av hypnosen som gynnar dig kan du behålla. 1, 2, 3, kom tillbaka till här och nu. 4, 5, halvvägs tillbaka, kan röra på fingrar och tår lite grann. 6, 7, 8, 9 och 10. Välkommen tillbaka. Det var allt för den här gången. Hej då.